Då står jag här med Maja Görding från Stormtrivs. Vad innebär möjligheten att göra vinst för ditt företag? Ja, alltså vinsten är ju i grunden det som är drivande på så sätt att genom att du har ett företag där du kan få göra vinst så får du personal som du blir aktiv och kreativ i. Och personal som du månar om genererar fler kunder och fler kunder genererar fler anställda. Så att man kan inte bygga ett sunt företag utan att du också får gå med vinst. För vinsten gör ju också att du har möjlighet att kunna nyetablera, att du kan skapa nya idéer, att man vågar göra omorganisationer, vågar ta nya risker. Så att jag tror att det är jätteviktigt. Man kan inte säga att ett vinstdrivande företag på något sätt inte skulle vara det som är det optimala. Vinstfrågan är en fråga som ni har pratat om idag. Vad har ni mer pratat om? Vi har pratat om hur viktigt det är att man har en grundläggande kompetens inom svenska språket när man är ute och arbetar, hur viktigt det är för den anställdes egen säkerhet också, inte bara för möte mot kunden utan överhuvudtaget. Och sedan så pratade vi om möjligheten att skapa arbeten för ungdomar, att företagen ska ha lättare att kunna anställa ungdomar, ge dem en möjlighet att gå jämte, att det ska vara lättare att om det inte fungerar så ska man kunna säga vi ses igen under andra omständigheter. Vad skulle underlätta för dig att anställa fler ungdomar? Ja, jag skulle ju gärna se att man hade en ungdomslön. Det känns för mig viktigt att kunna påvisa att har du jobbat i x antal år, har du en utbildning, har du jobbat som städare länge, så ska man ha möjlighet att ha en högre lön än det som kommer helt ny. Erfarenhet och ålder måste också få ge sin del. Det är viktigt. Jag tackar för det. Varsågoda. Tack.